Du, vi tänkte börja med att spola tillbaka bandet till slutet av 60-talet till en episod du förstås minns. Du sitter, jag tror att det går kanske i första året i gymnasiet. Du sitter på skolgården och äter päronglass. Mm. Och din rektor kliver fram till dig. Ja, varför kliver han fram och vad händer? Jag hade druckit för mycket mellanöl.